vi skulle ta och pyssla lite grann med en norsk låttyp som heter Halling. Och Halling, det är ju en dans. En manlig solodans. för att göra en lång historia kort. Flickorna står i ring. En flicka har en pinne med en hatt. Och den solodansande unga mannen då, han ska försöka att sparka ner den där hatten. Han får nästan göra en frivolt, alltså, för han ska sparka ner den med foten. Får inte använda händerna. det här är ju ganska improviserat, och jag tror att musiken har varit ganska improviserad också från början. Oftast lite korta fraser, och så en ny kort fras, och en ny kort fras, och en ny kort fras. Troligen från början ganska improviserat. Men den här, jag vet inte var och när jag har lärt mig den här. Möjligen är Kalle Almlöf inblandad, eller kanske Hans Lispers. Han var mycket i Norge och spelade, vet jag. Jag vet inte. Ja, det ska vi ta. Jag har stämt om fiolen. Till det de i Norge kallar för A-bas. Alltså man stänger upp G-strängen till A. Men jag har istället stämt ner de här strängarna. Så jag har alltså G, C, G, D. Gustav, Cesar, Gustav, David. Alltså ett C-dur-ackord. Ja, nu har jag pratat alldeles för mycket. Jag spelar så du kan avgöra om det är någonting som du vill lära dig. Jag tar den. Ett varv. De här fyra delarna som den består av. Jag tar dem liksom 1, 2, 3, 4. Så får vi se sen hur vi gör. För då blir jag alldeles förvirrad. Men det är som om det vore D-dur fast med A-bas. Fast i C-dur. Thank you.
3. Så kör man väldigt mycket med dubbla strängar, medklingande lös sträng. Inte så mycket dubbelgrepp utan medklingande lös sträng. Men om jag låter bli det. Att göra din
speciella Halling. Blanda de här fyra delarna efter eget tycke. Och ska man spela i grupp så måste man ju bestämma att man spelar del 1 så många gånger och sådär liksom. Då får man väl göra en sån här ADHD, nej vad heter det? Alltså A, A, B, B, C, C, D, D, C, C, D, D, A, A, ja. Hur man nu blandar de här delarna och man måste bestämma. Det är ju, det här är ju en solodans och en solo låt. Thank you.
Ja, så blev det den här gången. Lycka till med din version av den här. För det här ska inte traderas. Det här ska inte, du ska inte härma mig, utan du ska bara lära dig de här fyra delarna och så blanda dem precis som du bara känner för. Och du kan upprepa, mitt i en fras kan du upprepa också. Så det är full frihet, ska jag vilja påstå. Men roligt. Hej då, vi ses när vi råkas.